Hej allihopa, jag heter Amir och kommer undervisa på Diambra Epic Studios i höst. Jag kommer undervisa i hiphop ragga och det kommer vara fartfyllt och massa energi. Hoppas vi ses då! Quilla, Tifa, about to set it off in the motherfucker right now. Michael, Jackson's what I got, I got the glove on right now. I always wonder back.